Men hej och välkomna, mitt namn är Legion och idag så kör vi Minecraft och Oxe är tillbaka. Ja, igen. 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 Det var länge sedan. Oh my god. Så är det. Oh my god. Fan. Det är typ fan. Typ senast du var med tror jag. Var när. Ja, du sprang runt lite i senaste timelapsen. När man spelade in. Det, typ det gjorde jag faktiskt. Ja, det är typ den där. Jag tror du sprang runt lite i den där när vi byggde vägar också. Ja, precis. Ja, och ja, den där ja. Timelapsen här i helgen då. Och nej, och sen har du inte varit med på kanalen så här tror jag sen typ vi startade servern. Nej, jag tror inte. Jag tror inte. Nej, vänta. Kolla, nu kommer hans pappa. Kolla. Han var rädd han är nu. Han bara skakar, hela han skakar liksom. Han är jätterädd. Men, vad heter det? Nu sitter jag och letar godis här. Kommer jag på, det är inte bra inspelning. Det är inte gott, det är inte bra uppgående. Nej, oj förlåt, meningen. Vi bara sa att du skakar som fan här. Vad gjorde jag? Mm, ja. Jag skulle varit lite rädd sen. Okej, okay, vad gör vi? Just nu så stoppar jag in godis i munnen, så du kan väl dra vad vi håller på med. Okej. Okay. Vi fick en dum idé att slänga bort alla våra saker och hamna här. Mm. Vi har inte bytt värld, men vi är en bra bit ifrån där vi brukar vara. Precis, vi är på samma server. Mm. Och det är därför det står en netherportal här. Eller hur? Så. Så vi tänkte att. Ja, vad tänkte vi? Ja, jag vet inte. Tänkte bygga. Mm. Bygga på nytt. Vi tänkte bygga en liten by här i alla fall. Men precis. Mm. Se om. Nu var det länge sedan. Se om det här landskapet håller på igen. Tror du det ens? Nej, jag tror jag inte. Men vi kan se. Ja, jag bara hugga ner trä här i alla fall. Ja, jag med. Jaha. Mm. Mm, det här är ju intressant. Det var inte så planerat. Nej, det här är jätteoplanerat. Jag satte igång och pratade om det för typ fem minuter sedan. Ja. En halvtimme sen kanske. En halvtimme, jag har suttit och testat inspelningsprogrammet här i typ 10 minuter också. Herregud. Mm. Det är Oks favoritgrej. Ja, kul. Ja. Jag skrattar nästan jävligt. Mm, så, ja. Vart är vi nu då? Vart är du? Bara sidan om. Jag insåg att jag inte hade mina vingar på mig. Hoppas jag får klippa. Typ nej, jag ramlar från trädet. Jag brukar sväva nerifrån dem. Mm. Ja, 6 trä. Har du? Mm. Jag har 12. Vem gör arbetsbänk? Har du en arbetsbänk? Bra. Där. Perfekt. Mm. Nu är frågan. Mm. Hur vi ska börja här. Vänta, bygger du en pickaxe? Ja. Ja, då kan du hugga träd eller sten. Kan jag ha sten liksom? Det är typ det vanligaste jag brukar göra först. Det är utom träpick. Gjorde du yxal? Nej, jag gjorde det faktiskt inte. Jag väntar tills du har huggt lite trä. Med sten. Mm. Nu kommer vi ner här. Ja, vi kör här då. Det är jätteoplanerat här. Det känns det blir nog bättre i nästa avsnitt i alla fall. Vi får till någonting i alla fall. Vet hur vi ska göra. För nu just nu är det bara så här. Nu ska vi fixa typ grunderna för att kunna bygga ett hus. Ja, precis. Mm. Så att det ska. Och det är alltid lika kul. Mm.
behövde du Nixa? Vart är du? Nej, jag behöver bygga ett för 25 så att jag kan skaffa egen sten. Men ge mig lite trä bara så, eller sten så kan jag. Jag gör min stenyxa, ja. Jag går då den gris. Nej, okej. Okay. Jag tar respawn här. Du var tvungen att fundera på om du var här eller inte, eller hur? Okej. Okay. Och det är därför det också står en säng här. Precis. Så att det fanns sådana saker som hände precis nyss. Att någon klan skulle ramla ner och dö. Så skulle det vara värld spåna liksom en bra bit härifrån liksom. 2 till 3 tusen bak. Ja. Och vi vet inte ens själva vilket håll faktiskt. Eftersom att vi kom genom Nether bara för att vi inte skulle veta exakt vart vi är. Precis. Helt lost och vet inte ens vad vi gör. Ja. Så det här är en bra början. Liksom, du vet, i en värld där han inte visste vart han var. Nej, men alltså, visste hur man skulle leva. Ja, men liksom, det skulle verkligen vara så här världens sämsta typ så här actionfilm. Eller någon actionfilm också. Ja. Nej, eller survivalfilm. Ja. Ja, men vi kör på action, det låter bättre. Actionfilm. Action romantik. Thriller. Ja. Ja. Ja, det här blir jättebra. Så vi planerar ju att bygga ett obsidianhus. Där är vi snackat om. Ja, det är typ det. Vi kan ju inte döda draken som ni måste ha listat ut sen långt tillbaka. Men ja. Men vi kan ju sätta på draken på Minex, kan vi jaga den. Ja, det kan vi ju. Det skulle ju vara det, liksom det första. Ja, precis. Vad ska serien heta då? Också Lillkungens äventyr i Minecraft. Eller något. Också Lillkungens thriller action äventyr i Minecraft. Äventyr. Ja. något sånt där. Ni ser väl i titeln vad det heter i alla fall. Det lär ju bli något riktigt så här awesome i alla fall. Det kan vi lova er. Och Haga inte tillåtet. Va? Klaga är inte tillåtet. Nej, det är liksom det är en 5-minuters plan som dök upp i huvudet typ i skolan. Nej, ja, det kom min dröm när jag sov. Din dröm var att vi skulle överleva. Ja, men 5 minuter. Allt gick åt helvete. Ja. Jag känner någonting här. Jag vet inte vart vi ska bo, känner jag. Det är ungen. Hur stor är den där ön, tror du? Stenön? Jag vet, jag såg det också. Ja. Vi tar båten dit. Ja, var har du båt? Snart. Ja, du behöver bara göra en, kom ihåg det. Varför då? För jag åker ju i din, om du då. Just det, jag gjorde 2 stycken. Ja, men det är bra att ha som extra. Ja, men precis. Ifall du kraschar. Ja, men det skulle vara riktigt nice med det där berget där. Hej. Hej. Det blir lite så här. Jag som kör. Vad var det? Ja, nej, du vet. Den är inte stor, men den är... Oj, det laggar lite. Den är tillräckligt stor, tror jag. Det är ändå bara... Hur kör man den här? Men... Jävla musmatta. Den... Att bo inuti, ja. Ja. Det skulle vara skulle nära. Ja, det var det jag tänkte, om vi skulle försöka bo inuti den. Vi sitter och diskuterar hur fint det här landskapet är vi faktiskt fick tag på med massa olika biomes. Men vi tar den här ön mitt ute i vattnet. Okej, här kör vi. Vänta. Kan du åka ut lite? Kan du åka ut lite så ska jag ta en screenshot på den. Backar. Ja. Kör. Wow. Och så fick jag ditt jävla huvud i vägen. Men det är lugnt. Så, nu har jag en screenshot. Ja. Nu kan jag hoppa i båten. Jaha, nu är det jag som kör. Oj.
Okej, men frågan är, hur fanns du i mannen här? Det var likadant. Okej, in i den här väggen. Ser du den? Ser du den där? Där. Här. Mm, precis där. Där. Så gör man typ en brygga här. Det kan jag faktiskt. Så. Ja, ska vi ha två brett eller ett brett? Åh. Det ser nog snyggare ut med ett brett. Gör det då? Då ser det inte så mycket ut som ett hus. Fick jag till det. Ja. Knacka in det då. Knack, knack, är vi hemma eller? Långt ifrån. Ja. Men tar du och hämtar tillbaka kroppen i tävlet kanske? Om du hugger ut här så åker jag och hämtar säng och allting, tänkte jag. Ja, just det. Ja. Dör bara inte. Ska försöka. För det är inte, det är väldigt ofta vi dör, i alla fall jag. Jag dör extremt ofta. För ofta dör jag. Sorgligt nog jag med. Så. Ja, men jag har aldrig tänkt på att du dör ofta. Liksom. Jag dog ju nyss. Ja, men alltså det där, det var ju ett missöde. Du fick ju trädet av dig. Alla såg ju det. Nej, det fick jag. Okej, okay, ja, det var det. Jag är egentligen en Minecraft pro-player. Du vet, skriver om i redigeringen så här, hit by a tree. Hit by a tree in the head. And died. Okej. Okay, jag är en Minecraft pro-player. Pro-montage. Ja, så här, vad heter det nu? Det heter ju något specifikt det där. Det heter ju så jävla mycket som... Vad heter det nu? 360 no-scope, typ. Vilken no-scope, quick-scope, trickshots. Ja. .com. Okej. Vi har ett lite fint hus här. Ja. Vad vackert. Har vi kol? Mm. Nej. Vi har järn. Okej, vi har järn. Här har vi kol. För jag tänkte om vi behöver typ facklor eller någonting. Jo. Kan ju vara någonting. Onödigt. Har du det? Okej, du vill. Ja. Nej, jag håller på att fixa. någonting. Vi bygger neråt och uppåt. Så tekniskt sett, om man gör typ någon... Så typ... Hur ska man se på det? Att du ser högst upp i... På berget där. Ja. Om du kommer ut där. Där uppe kan man göra typ ett utkikningstorn eller något. Ja, just det. Ja. Så om man bygger upp och så bygger man neråt. Så liksom, här uppe kanske vi inte har så jätteviktiga saker. Skulle jag vara rum här uppe i den här våningen? Eller någonting. Ja, men så om man bygger neråt så har man typ såna grejer där nere. Och så bygger man uppåt. Men har ungefär kvar... Samma form. Och nej. I huset. Skulle... Ja. Mysigt. Ja, sådär ja. Nu plockar vi fram sängen här. Vi har en säng att dela på än så länge. Lugnt, vi kan sova skavfötter. Så. Okej. Ja. Nu måste vi bara fundera på vad vi ska göra mer. Gräva ett hus. Du får ta något gruset om du så gärna vill, men jag har ingen spad. Inte jag. Jag har fjäder. Ta en till fjäder. Då kör vi. Jaha, vi kör på fjädertekniken. Ja, vi flyger liksom. Nej, jag tar köttbiten. Fläsk. Ja, det är liksom, det är lite mer hype tycker jag. Ja, tycker du. Mm.
Oj. Jag håller på att ta gruset här över liksom. Så vi blir av med det. Och det är typ här vi behöver gå uppåt här. Ja, det gör vi. Men... Nej, fuck! Det är grus på utsidan. Ja, men shit vad mycket grus det ska vara. Ja, men fy fan, vad tråkigt. Nej, men usch vad tråkigt. Oj, vad tråkigt. Usch, vad tråkigt det blev. Oj. Har du sten? Nej, just det, du bygger inte med en sån sten. Kommer jag på det. Ox har någon sån här tendens till att inte bygga med kullersten. Fast han vågade gå in i min grotta som jag hade byggt av kullersten. Det var nära att jag klagade faktiskt. Men, ja, jag gjorde, men eftersom att jag hade byggt det så snyggt så kunde du ju inte klaga. Jag hade bara att klara självförtroende. Ja. Men... jag vill ställa dig där. Nej, ST bakåt. Ja, den tror jag på det. Det kunde ha gått, ja. Tyvärr hade vi kunnat göra det. Ja. Nu satt vi och kollade på inspelningen och spelade. Igen. Ja. Där har vi avsnittet senast jag och mig. Va? Senast avsnittet jag och mig kom det igen på inspelningen. Jag kollade. Spelade jag. Det gör jag. Och om ni har sett mina GTA-videos. Så blir det en liten delay i dem när man kollar på inspelningen. Så vissa gånger när jag inte reagerar och kör rakt in i saker. Det är för att jag spelar genom att titta på den skärmen. Faktiskt, helt ärligt. Det är jätteskumt. Jag vet inte varför jag gör det. Men jag blir typ störd av. Ja, då tittar jag på det. Det är likadant om ni kollar mina vloggar och sånt. Så tittar jag rakt in i. Så tittar jag lite mer åt höger. Och det är för att jag tittar på inspelningen. Det är någon grej bara. Ja, men nu har du arbetsbänken och ugnen. Fan, vart det? Nej! Fan, var det den jag kastade? Kastade du ugnen? Jag kastar fan arbetsbänken i vattnet. Ja, ah, men fy fan. Det var någonting som låg där, men jag visste inte riktigt vad det var som låg där. Så... Men tyst nu. Det är lugnt. Jag har fan bara 3 trä på mig. Ja, du har en arbetsbänk. Kolla. Jag har gjort den. Så. Bra. Det är fin inredning, tänkte jag. Okej, nu då? Det är verkligen så här. Vad ska vi göra nu då? Nu? Ska vi leva på bröd? Ja. För då slipper vi hålla på och frakta djur och skit. Jag vill inte kött. Nej. Ta det sen. Om jag behöver lite mat. Så jag med. Så, nu är frågan, om vi ska uppåt, måste vi veta hur mycket grus det finns där. Massor. Men här kan jag säga, en av oss kan ju börja bygga på en liten farm här ute. Det lär vi behöva ganska snart. Ja, ska jag fixa någon slags farm då? Men du kan ta en spade, så kan du gräva efter jord, om du vill. Vart ska vi sätta en farm då? Det är frågan om vi ska sätta den här utanför eller om vi ska sätta den farmen på land. Här skulle vi kunna bygga ut en liten, om du kommer runt här. Om man bygger ut något slags här, i den här oasen här typ. Just det, drar typ så. Ja. Ja, så länge i alla fall. Någon sån här snabbfarm.
men fixar du det så gräver jag ut det sen. Men tekniskt sett, om vi bara drar ut en liten fyrkant, eller ja, fyrkant och fyrkant, vi formar det efter berget då, men så får allting tekniskt sett vatten men. Eftersom att blocken ligger i vattnet, eller? Hur funkar det? Jag tror, jag vet inte om det kan få underifrån, jag tror det måste uppifrån. Vad fan. Eller jag kan inte, kanske uppifrån går inte. Men, jag testar lite grann. Vart ska jag gräva jord då? Ja, inte på den här hållet. Jag hatar att förstöra terräng, det vet ju. Ja, men ta där det inte förstörs mycket. Ta det på berget här. Vi kommer inte vara upp och klättra på berget va? Nej, jag tror det inte. Nej. Vad så ofta. Ni kommer nog få höra också bli förbannad på mig ett antal gånger för att jag är duktig på att kasta ut saker som kan vara nödvändiga för att de brukar ligga i den handen jag går runt och håller i. Ja, för att jag inte ska tappa bort det. Jag tar och fixar en kista till dig. Så kanske du slipper kasta bort diamanter sen. Ja, men det är ju liksom den farligaste grejen du kan kasta bort. Hittar en diamant och går ner och bara, oh my god, gud, det kastar ut diamanter och bara, gud. Kommer tillbaka upp och bara, hej, hallå, jag har hittat ett jättebra guld. Ja, men du sa att du hittade diamant. Jag kastar bort dem. Förlåt alltså. Förlåt alltså. Jag ville bara ha guld. Förlåt alltså. Västervik, ska man dyker in och bara, förlåt alltså. Förlåt alltså. Förlåt alltså. Vad är det meningen? Vill du bara kalla dig det? En öl! Alldeles skall! Och jag ska vara väldigt såhär barnpsykiatriker, håller jag på att säga nu. Och jag ska vara sån här, vad heter det? Så här förebild för barnen bara, öl, alldeles kall. Ja, det är en bra förebild, du vet om man ska ha sin öl i framtiden. Ja. Ja, vadå? Jävlar, nu håller jag på att fan hoppa rakt ner i stenen här. Kom, mjuka. Plums. Shit, jag sjönk typ till botten när jag hoppade. Det är bra. Hallå. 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 Alltså, jag diggar att jag ändrade mitt namn idag. Med en enda grej. Det är en stor skillnad alltså. Nej fan, det är liksom. Fan, större skillnad finns liksom inte på denna jord liksom. Det kunde ha valt ett berg med lite mindre grus kanske. Men sluta klaga. Det kunde ha varit värre. Vi kunde ha varit strandsatta på nöde. Ja, det kunde jag varit så. Men nu var det inte så. Och vi får att gå hem till våra varma stugor, men nej. Nej. Liksom, det här kan gå illa också. Om vi inte hittar hem till vår stad inom de närmaste 7 åren. Då kommer det bli kaos här. Tänk hur mycket servern kan förfalla och hur mycket miner kan hinna förstöra innan vi är tillbaka. Så det är hemskt. Ja. Liksom, det liksom, det går ju inte. Det är fruktansvärt. Uff, alldeles så farligt. Ja. Så vårt mål är att vi ska kunna vandra hem. Vandra? Nej, fy fan, det orkar. Vad snackar du om? Jag vet inte. Jag har inget mål överhuvudtaget. Nej. Skriv någonting vi verkligen ska genomföra här borta där vi är. Ja. För att vi behöver idéer och ja. Till idéerna att bara springa 3000 block och bygga något nytt. Det är liksom. Det funkar det bästa inte. Det är typ det vi har. Det är det vi går på. Just nu i alla fall.
Bättre går liksom inte. Nej. Ja, mera grus. Nej. Jo. Nej. Nej, okej, okay. Inte mera grus. Så dria bara. Fan, kasta ett sjön eller något, jag vet inte fan, gör någonting med det. Ska bort ifrån servern i alla fall. Fan, jag ska utrotas grus alltså. Såhär, kommer han bort med gruset från servern? Och tänk hela jävla servern då, bara. Allt som liksom, typ sand och det. Och grus ligger under. Hela alla jävla öken kommer typ förfalla liksom. Typ 30 block ner i marken. Fy. Fan vad jobbigt. Jobbigt läge liksom hela den. Det här går inte. Vad? Det, vatten kan ju bara fylla upp typ 4 block in. Ja, men om det är alltså. Om det går underifrån. Så kommer det gå. Visst inte. Ta något nytt. Har du en ho? Jag tycker vi placerar fan dörren på fan bästa stället. Ett jävla helvete att gå in där. Har du en ho? Vad fan? Hej, hej. Så det här ska bara nå ut för jävligt. Det här går säkert att fixa. Vad gjorde du då? Jag vet inte. Herregud. Fan. Det blir jobbigt att hålla på med sånt där alltså. Wow. Okej. Har vi några frön? Okej. Det är typ nästa jävla problem. Nej, det här kan du få. Här. Nej. Har du potatis? Slut. Nej, men för fan inte träsäpling. Du vill ha frön. Stora frön. Ja, men sån där som kycklingar äter. Det är såna. Nej, nej. Okej då. Den här farmen är ju fan bästa, det här är ju fan proffs. Farm på hög fan nivå alltså. Allt vi gör är proffs. Ja, jag vet. Fan, hoen gick sönder! Den här jävla plattan är fan asstor. Så tydligen går skiten sönder. Det är den minsta plattan jag har sett. Ja, hoen gick ändå sönder. Det kan ha varit att det var en trähå, men alltså. Det är liksom, det hör inte hit, liksom tycker jag. Nej, vi använder bara professionella saker. Ja, så jävla klart vi gör. Vi fan, vem använder oprofessionella? Budget. Ja, vad fan, jag har bara 3000 i månaden. Nej! Oh. Nej, jo. Absolut. Va? Nej, jo, oh. Absolut. Jo, men vad fan. Jag tror fan det här. Nej. Jo. Jag tror fan det går. Det är inte här, men. Ja, ska vi se. Jag håller på att samla lite frön åt det. Ja, det fan. Sådana här som grisarna äter. Ja, sådana är jag. Ja. Jo, fan, jag tror fan grejen funkar, ass. Fan, fan. Fan, jag tror fan. Nej. Nej. Har mitt Minecraft kraschat nu? Ah, fan, kraschade ditt Minecraft? Kan vara så. Det kan nog bara betyda en sak, att vi bör avrunda det här avsnittet och återkomma till någon gång. Där, kraschade. Ja, där kraschade du. Så, ja, men vi avrundar här också och säger vi hej då så länge och hoppas ni tycker om den nya serien och lämna gärna en like och idéer på vad vi kan hitta på. Så hörs vi och syns i nästa avsnitt. Hej då!